Svekik är ett kluster uppe i norra Sverige. Berätta mer om, vad är det för företag som ingår? Ja, det är 7 företag som jobbar då med härdplastkompositer plus då forskningsinstitutet RISE SEACOMP som ingår i Svekik. Och vad är det för slags företag? Stora, små? Det är både och. Vi har en del mindre företag som är väldigt specialiserade på vad de gör. Och så har vi ganska stora företag, bland annat ABB Composite, som då jobbar med isolatorer i komposit. Jag vet att ni jobbar mycket med utveckling och tätt samarbete med materialleverantörer. Och så. Hur funkar det? Det stämmer bra. Vi försöker tillsammans då utnyttja de totala resurserna vi har i form av både kompetens och produktionsutrustning för att vara med och ta fram nya produkter i komposit. Och har också tätt samarbete, framförallt när det gäller omställningen till biobaserade kompositer med svensk skogsindustri till exempel. Och strategiska innovationsprogrammet Bioinnovation också. Jag vet att du står och håller lite exempel, ja, på vad ni har tagit fram. Berätta, vad är det här, precis, för någonting? Ja, det här är en produkt som är byggd i någonting som heter CFSMC, Core Fiber SMC. Och det är en kombination av Core Fiber Rowing, alltså huggen Core Fiber Fiber, och ett matrismaterial, då, polyester eller epoxy. Där man blandar en deg och pressar det då i mellan 2 varma verktyg i en stor press. Då kan man göra väldigt stora och komplicerade produkter. Men i och med att vi jobbar i kolfiber så blir de väldigt, väldigt lätta. Vad är det vi har här? Ja, precis. Det här är en utskuren del av ett ryggstöd och en hatthylla som är gjort till en Volvo konceptbil. En prototyp då. Och den har visat då att om vi gör den här i kolfiber istället för i stål, så istället för att den väger 16 kilo så hamnar vi på 4,5 kilo. Så det är en ganska radikal viktsänkning som är möjlig att göra här. Det är jättestor skillnad. Det är en stor skillnad. Om man tittar nu också på utvecklingen av fordonsindustrin med elektrifieringen, med högre krav på CO2-utsläpp, så är just lättviktsdesign väldigt, väldigt viktigt. Och då måste man gå på de nya materialen. Vi har ett annat exempel här som jag också vet är ett samarbete med Volvo. Ja, precis. Och det här är då företaget Gestamp Hartig i Luleå som jobbar väldigt mycket med borrstål, med presshärdat borrstål. Och där man sett att, och det här är ju väldigt vanligt i fordonsindustrin idag, det är så här man bygger upp det man kallar för body in white. Men man har sett att man når i princip vägs ände där det gäller stål. Ska man sänka vikten ytterligare så är det nya material som gäller. Och där är antingen aluminium eller kolfiber eller som i det här fallet ett hybridmaterial. Den här stolpen är ganska lång och slank och passageraren sitter precis innanför. Så att här vill man ta upp deformationen högst upp och längst ner, men man vill ha en väldigt styv stolpe. Och då kan man, som vi har gjort i det här fallet, förstärka den med en kolfiberpatch i mitten istället. Som gör att vi sparar ganska mycket vikt, men precis samma prestanda. Det är kanske till och med bättre prestanda om den hade varit rent i stål. Är det här någonting som kommer att bli verklighet i Volvo-bilarna framöver? Det kommer att bli en verklighet, det tror jag verkligen. Så själva konceptet är verifierat. Det är utmaningen nu för oss egentligen att sänka vikten på att ta fram själva kolfiberpatchen och att göra processen, så att säga, kontinuerligt stabil. Man kan jobba med en snabb takttid och god repeterbarhet. Nu har du ju nämnt några företagsnamn som är med i klustret. Skulle du säga att klustret i sig skapar samarbeten och boostar utvecklingen för företagen? Absolut. Vi tycker det är jätteviktigt att jobba tillsammans just för att nyttja all kompetens vi har och resurserna vi har. Men vi ser också vikten att jobba både uppströms i värdekedjan, som vi då sa, med materialleverantörerna. Och då pratar vi framförallt om att utveckla nya biobaserade material. Såväl matrismaterialet som fibrerna som vi använder. Men även det här exemplet så måste vi då jobba nedströms i värdekedjan med att då hitta de som sitter på de utmaningar som vi kan vara med och lösa med våra system. Och du berättade för mig här innan att ni har till och med planer på att starta en ny grön kolfiberfabrik. Ja, det stämmer. Vill man veta mer om det så får man komma och prata med dig här. Det får man göra, absolut.